Hej, ni har väl... Nej, men vad håller du på med? Det här är ju dyrt, det är ju jag som betalar det här. Du kommer inte få någon glass. Kom igen nu! Walter och Elsa! Vad är det där för ljud då? Jag nös. Nu är det helt snorig på armen där. Visa inte armen i bild nu. Det är massor med grön snor nu, ser du. Ha, ha, ha. Visa inte det. Tagning 5. Hej, ni vet väl att Walter och jag gör lite videos på YouTube. Glöm inte att titta på dem. Ni kan trycka på länken här nere så kommer ni in till dem direkt. Hej då! Hej, nämnde du mitt namn också? Ja, det gjorde jag. Ja, det är bra. Hej då! Ta bort det här nu! Hej då!